Oke, Nesta. Johar, om vi multiplicera in den, så har vi 5x. Subtrahera med x upphöjt till 2 är lika med 7x. Subtrahera med 7 gånger 9, 63. Så. Sen om vi ska flytta den minsta, minus 5x där, minus 5x, plus x upphöjt till 2, plus x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2 plus 2x. Den här är 0, den där är 0. Minus 63 är lika med 0. Så vårt pi är 2, q är negativ 63. Då har vi x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur 2 genom 2 i kvadrat, subtraherar med negativ 63. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur 1 plus 63. Så har vi negativ 1 plus minus 64, det är det. Vårt x. Så x av 1 är lika med minus 8 minus, minus 1 minus 8, så minus 9. X av 2, minus 1 plus 8, så är det 7. Vi tar det nästa, b. Så. Så har vi. Om vi dividerar allt med 0,1, det går bra. Eller om vi kan multiplicera med 10, det är samma sak. Dividerar ni med 0,1 eller multiplicerar med 10, det får ni samma svar. Okej? Så har vi x upphöjt till 2, addera med 10x, addera med 9 är lika med 0. Vi ska prova. Om vi dividerar det med 0,1, 0,1, 0,1. Så flyttar vi kommatecken en gång där, kommatecken en gång, så fick vi 9 redan där. Den här blir 1 och den här en tiondel. Dividerar vi 1 med en tiondel, den svarar 10. Okej? Så vi har pi är lika med 10 och q är lika med 9. Så har vi x är lika med negativ 10 genom 2 plus minus roten ur 10 genom 2 i kvadrat subtraherar med 9. Så har vi negativ 5 plus minus roten ur 25 minus 10 genom 2 är 5 och upphöjt till 2 är 25 minus 9. Så har vi negativ 5 plus minus roten ur 16. Så har vi negativ 5 plus minus 4. Det är vårt x. Så vårt x av 1 nu är negativ 4 minus, negativ 5 minus 4, negativ 9, x av 2, negativ 5 plus 4, negativ 1.